Är det bra? Blir det bra? Ja. Vet du vad man kan göra papper av? Älgbajs kan man. Älgbajs? Ja. Någonting annat material då? Kanske göra mer papper av jeans. Vi ska nog dra åt lite teslovik. Men det ser bra ut. Vi drar i lite mer. Okej. Det är väldigt lite för. Vad tycker du om den här dagen här då? På handpappersbruket? Jo, det var väldigt roligt och man lärde sig mycket. Har lärt dig mycket? Ja. Du vet om hur man gör papper nu? Ja. I alla fall för hand? Ja. Jag bara gör det. Jag vet inte ens vad det är.